Hallå? Det kommer nog igång sen. Hallå? Hallå? 31 maj. Hallå? Besök. Hallå? Det kommer inte ut. Hallå? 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 Ja. Den, hallå? 1900. 31 maj. Besök av fröken Bosse första gången. 5 juli. Besök av fröken Bosse andra gången. Hon accepterade rollen i Damaskus. Systern väntade utanför i en droska. 15 november. Första generalrepetitionen på Damaskus. Det oförklarliga uppträdet med Bosse. Så hände det. Efter första akten gick jag upp på scenen och tackade Bosse. Gjorde en anmärkning på slutscenen där kyssen ska ges med nedfällt flor. Som vi stod då där mitt på scenen omgivna av många människor och talade allvarligt om kyssandet. Förvandlades Bosses lilla ansikte, förstorades och antog en övernaturlig skönhet. Tycktes komma in på mitt. Och hennes ögon omvärvde mig med svarta djungeldar. Därpå sprang hon utan anledning sin väg. Och jag stod handfallen med intryck av ett underverk. Av att jag fått en kyss som berusat mig. Sen spökade Bosse för mig i 3 dagar. Så att jag förnam henne i mitt rum. Senare drömde jag om henne så. Jag låg i en säng. Bosse kom i Pucks kostym från scenen. Hon var gift med mig. Hon sa om mig, se där min bryggare. Gav mig foten att kyssa. Hon hade inga bröst. Absolut inga. Gustav Strindberg som sett Damaskus sa att Bosse var komplett lik faster Filip, min syster Anna. Nu var min andra hustru, damen i Damaskus, lik syster Anna. Alltså Bosse lik bägge. Bosse har för flera år sedan spelat flickan i min pjäs Inför döden. Bosses syster och svåger bodde i samma pensionat som jag i Paris. Bosse bor Gref Magniagatan 12. Mitt emot det hus där jag bodde som författaren till Mäster Olof. 19 november. Solen lyser efter lång bortvaro. Det är torrt och kallt. I afton ska till Damaskus spelas. Strindberg till Harriet Bosse 19 november. Som jag icke visar mig på teatern ikväll ber jag nu få tacka er för vad jag såg på generalrepetitionen. Det var stort och vackert. August Strindberg. Strindberg till Harriet Bosse 5 november, 5 december. Fröken Harriet Bosse, i tanke att vi slutade Damaskusresan idag beställde jag några rosor med törnen förstås. Andra lär icke finnas. Och sänder dem med ett enkelt tack. Bliv nu det nya seklets skådespelerska hos oss. Ni har låtit oss höra nya toner var ni så hämtat dem. Och låt mig hoppas höra er igen i vår, i påsk. Som ni lär ha lovat mig. August Strindberg. 12 december. På aftonen sände jag påsk till B. Satte mig på aftonen att skriva en analys av rollen till B. Tyckte mig stå i telepatiskt förhållande till B. På natten drömde jag. Tredje januari. Lukt av selleri har förföljt mig i ett par månader. Allt smakar och luktar selleri.
När jag drar av mig skjortan om kvällarna luktar den selleri. Vad är det? Min kyskhet, mitt celibat. 5 januari. Slutade kronbruden och förnam det så som nu en paus inträdde i mitt dramatiska författeri. Längtar till Paris. Planerar resan. 8 januari. Mötte Bonnier som avskräckte mig från Parisresan. Läste Echo de Paris. Skickad från Courrier de la Presse. Och avskräcktes. Fick en hälsning från Bosse att jag icke skulle resa. Läste i tidning att 9 personer frusit ihjäl i Paris. Beslöt att icke resa. Ty jag hade dagen förut bett Gud giva ett tecken om hans vilja. 9 januari. Läser Balzac. Kvinnan älskar ej. Det är mannen som älskas, som älskar och kvinnan som älskas. 13 januari, söndag. B som läst fordringsägare och Samum den 12 spökade den 12. Den 13 blev det intensivare och på natten förföljde hon mig. Första telepatiska beröringen med B. Jag ägde henne då hon infann sig telepatiskt om natten. Incubus. Allt detta är mig hemskt och jag bad Gud bevara mig för denna passion. 14 januari, måndag. Gick på gatan förbi 2 damer. Det var 6 grader kallt och frisk vind. Det luktade selleri, liderlighet. På aftonen gick åter förbi 2 damer och det luktade selleri. 15 januari, tisdag. Vart ska detta taga vägen? Jag vill fly till Berlin, men kan inte. Fru Geierstam hade sista året den förnimmelsen att hon stod i telepatisk förbindelse med Arvid Ödman eller att han hypnotiserade henne på avstånd. Hon hade nämligen älskat honom i sin ungdom. 25 januari. På morgonen såg jag en flagga från ett hus på Strandvägen. Blev glad. Närmare såg jag att det var rena norska flaggan på halv stång. Med en lagerkrans kring ett vapen och något inuti. Vad betyder detta? Jo, det var engelska flaggan efter drottning Victoria som dog nyss. Repulsion mot B. Nu på aftonen sitter jag ensam hemma medan Folkungagatsagan spelas. Jag känner hela spänningen, vilken då och då släpper efter. Troligen vid ridåfallen. Tänker över mitt liv så här. Är det möjligt att allt rysligt jag upplevt är satt i scen för mig? Att jag måtte kunna bli dramatiker och skildra alla själiska tillstånd och alla situationer. Dramatiker var jag vid 20 år. Men hade mitt liv förflutit lugnt och stilla hade jag icke haft något att skildra. 28 januari. Spelade Midsommarnattsdrömmen, Mendelssohn. Fick en förnimmelse att B skulle komma. Så kom också jungfrun och anmälde fröken, Wallberg. Jag tog inte emot. Strax efter slog jag Euripides och fick upp. Men ej för elak kvinna fatta böjelse och omedelbart därpå besök. Av onda kvinnor blev min undergång. Må detta vara nog. Det besynnerliga uppträdet på gatan i fjol, då jag i tankar om det vore min plikt att gifta om mig, ramlade och slog ringfingret. 4 februari. Läste prinsess Malin av Materlink. Hela tiden hade jag lukt och smak av rökelse.
rökelse är lika med de frommes böner. Obs! Påsk kollationerades på Dramaten. Rökelse och libanum är lika med B. Se nedan den 16. 8 februari, fredag. På förmiddagen skrev jag på Damaskus 3, rakade mig mot middagen. Kysste den snälla B:s porträtt, bad Gud välsigna henne. Så kom B. Jag skämdes. Hon var allvarlig, skön och sa: Gud välsigne er som skrivit så vackert i påsk. Jag kände mig som gamle Faust, vilken saknade sin ungdom inför detta mästerverk av kvinnobarn. Hon log med en mun som ett 8-års barn. Hon hade en örnpenna i hatten och ett underligt smycke. Ett guldhjärta på bröstet. Strindberg till Harriet Bosse 8 februari. Snälla fröken Bosse. Glad att slutligen få tala vid er om påsk. Tycker jag mig nu ha glömt så mycket jag velat säga er. Och jag är även rädd att synas vilja ingripa i er utveckling. Men när ni idag så vackert och snällt tackade mig som ville tacka er, så ska jag först säga några ord om Eleonora och sedan om något annat. Eleonora har genom en familjesorg råkat i det sinnestillstånd, sjukliga, kalla, somliga det, varigenom hon inträtt i rapport, telepatisk, med dels sina anhöriga, dels hela mänskligheten och slutligen den lägre skapelsen, så att hon lider med allt levande eller förverkligar idén Kristus i människet. Hon är därför släkt med Balzacs Serafita och Swedenborgs Nis, vilken bekantskap jag velat rekommendera er som introduktion till påsk, om jag ej fruktat. Ja, att falla er besvärlig. Hade även ämnat bedja er läsa Hanna Joel, hinsides frus skram, Hieronymus och framför allt Maeterlinck, Le Trésor de Humble. Men som sagt, jag fruktade ni ej ville mottaga undervisning. En annan gång snart får jag väl höra era intryck från La Princesse Malienne. Och efter läsningen av Kronbruden kommer jag med den härliga Judith-flickan i dödsdansen. August Strindberg. Tionde februari, söndag. Vaknade och gick ut i en underbar stämning. Solen sken och jag såg ett rosenrött sken i nordost Furusund. Erfor som om livet åter skulle börja le. Läste på ett nytt hus på Karlavägen, våningar på 3-5 rum till 1 april. I detta hus inflyttade vi så som nygifta. På aftonen ute och såg staden illuminerad. Men vet ej ännu den elfte varför. Gjorde ett eget intryck med festmarsch av musiken på isen. 11 februari, måndag. Skar mig i vänstra handens ringfinger på det stället ringen har suttit så en stor bloddroppe kom ut. Hela dagen ensam i en stilla stämning läsande Peladan och tänkande på B, bedjande henne om förlåtelse för mina onda tankar. På aftonen föll en grön ljusstrimma från lampan på mitt bröst och följde mig vart jag gick. Skall nu ljuset komma äntligen?
Sedan Bs besök har jag inträtt i ett nytt skede i mitt liv. Längtar till renhet, skönhet och harmoni. Andra akten av Damaskus 3 är influerad av B som nu inträtt i mitt liv. Harriet och jag har levat telepatiskt tidtals och njutit varandras närvaro på avstånd sedan hon invigt mig i hemligheten. 12 februari. Natten till. Orolig. Vaknade klockan 2. Ägde henne då hon sökte mig. Mitt telepatiska förhållande till B har tilltagit i en förfärande grad. Jag lever endast med henne i tankarna. Ber Gud reda ut. Idag på morgonen vaknade jag med feber och ont i bröstet. Gick dock ut. Såg det gyllene korset på Jakobs kyrka demonstrativt solbelyst ovanför synagogan. Fick hemkommen sändning från klostret Maredzu som jag besökte för ett par år sedan. Det jag nu genomgår är hemskt och underbart. Jag sitter liksom väntande en dödsdom. Jag tror ibland att hon älskar mig. Ibland icke. Ske Guds vilja. Om jag blott fick veta den. Hittills har lika många varsel varit för som mot. Vid hennes sista besök tyckte jag en ängel var i rummet. Och jag fattade beslut till det goda. Hoppandes få försoning med kvinnan. Genom kvinnan. I 3 dagar har jag nu haft henne i rummet och erfarit ett lyftande, förädlande inflytande. Vilket en demon väl ej kan ha med sig. Om de höga makter skämtar med mig är jag beredd att bära detta också. Med denna dag är sannolikt mitt öde avgjort. Skall även kärleken, den stora höga, komma igen? Och är det slut med förra seklets nationalekonomiska äktenskap? 13 februari, onsdag. Dagen har varit ljusare än igår. Febern borta. På aftonen sände jag Bosse ett brev och ett påskris samt en påsklilja. Eget är. Men igår, feberdagen, var allting svart. Och rummen kunde icke lysas upp. Det var mörkt. Idag är det påfallande ljus i rummet vid samma belysning som igår. Strindberg till Harriet Bosse, 13 februari. Snälla fröken Bosse, emellertid då svaret snart kan komma ber jag er giva mig ett hastigt besked om jag får påräkna er som Kersti så att jag genast får rollen åt er. Det är icke otålighet från min sida som dikterar detta brev. Det är fruktan att förlora er för rollen som kan vara bortgiven. August Strindberg. 14 februari. Disharmonisk. Fast solen skiner. Alla mina tankar rör sig om Bosse. Men som om hon skulle komma god, älskande och återgiva mig tron på det goda hos kvinnan och det goda hos människorna. Bosse är lik min andra hustru som hon spelat i Damaskus. 2, min syster Anna. 3, min mor. 4, Lesen, den sköna engelskan som ville fånga mig i Paris. Och vilken var lik alla
ofta gjorde ett varmt, moderligt intryck. Så att jag hos Madame Charlotte ofta önskade mig under hennes varma, vackra yllekappa, så som i en moders sköte. Men hon var en demon, sade Gauguin. Och hon lockade män och kvinnor. 5. Hon ler som min son Hans då han var 4 år. Änglalikt. Jag ber var afton till Bosses skyddsängel att han måtte göra henne god och mig god genom henne. Är det villor? Demonen kunde ju klä ut sig till änglar. Jag väntade hela förmiddagen i dödlig ångest. Klockan slog 1:30. Jag föll ihop som om livet tog slut vid tanken. Hon kommer icke. Strax därpå kom hon. Enkel, mild, god, icke så glänsande. Som sista gången. Jag levde upp, men blev så gripen av lyckan att se henne så jag grät. Slutligen kysste jag hennes hand och tackade henne för att hon velat se mig. Då jag visade henne guldmakarskåpet blödde min hand. Hon sade, ni har hemligheten i. Klockan 4 överfölls jag av en gråtattack. Grät i allmänhet över mitt och mänsklighetens elände. Utan orsak. En dunkel känsla av lycka. Av smärta att icke äga lyckan. I förkänslan av en kommande olycka. Brev från B som gjorde mig lugn och lycklig. Jag besvarade detsamma. Hon var så glad åt mitt porträtt. Den underliga rökelselukten uppträdde idag mer intensivt än eljes. Då föll idén på mig att det var B. Jag luktade på hennes brev och det luktade rökelse. Det är hon alltså. Men lukten är bliven äcklig. I början var den god, upplyftande. Sedan luktade den vansinne och häxeri. Slutligen äcklig och väckande fasa. Strindberg till Harriet Bosse, 16 februari. Snälla fröken Bosse, fortfarande kallar jag er snälla. Därför att ni förra fredagen var snäll och bad Gud välsigna mig. Det var icke i år någon välsignade mig. Jag vet knappt om ni tror på den gode guden. Men han tog er på orden och hörde er. Kan ni tänka er det? Jag var sjuk och i mörker. Men så kom ett ljus, goda föresatser och frid. Därför kysste jag den lilla handen som välsignat mig. Förstår det nu. Och därför grät jag. Det var icke igår jag grät sist. Förstår det. Visst får ni behålla dödsdansen. Ert omdöme avvaktar jag med tålamod. Och jag ber er säga mig hela er mening om pjäsen. Eder August Strindberg. 17 februari. Söndag. Natten till. Lugn, härlig. Vaknade klarögd och glad. Avskydde kaffe och drack mjölk. Gick på Djurgården. Flagg hissades på Skansen. 2 hundar fjäsade för mig. Läste i Stockholms Dagblad. Love is best.
Dagens evangelium handlade om kärleken. Det är lika med caritas, icke eros amor. Hittade i Mäterlink en turistplan för resa till Italien. Tillämnar nu en resa till ett italienskt kloster som Rickard Berg hittat. Rökelselukten som efterträtt sellerilukten har blivit och blivit vämjelig har idag minskat. Och att jag finge en ny. På aftonen såg jag korset i Slottsbacken, bildat av gaslyktor. Jag ser det ibland, icke alltid. 18 februari. Tämligen lugnt. Rökelselukten minskat. Skrev på Damaskus 3 och sov mest. Hon sökte mig och jag besvarade. 19 februari. På aftonen när jag skulle lägga mig förnam jag Bosse ute i salen. Även med rökelselukten. Sedan i mitt rum. Men så intensivt, spöklikt att jag blev rädd. 20 februari. Skrev på Damaskus 3. Bekom. Snäll, vänlig, blygsam. Jag vaknade till livet. Hon hade floret nere hela tiden. Hon tycker om små barn. Hon hade läst dödsdansen. Lika med jag frågade om hon ej upplevt Judits första kärlek. Stackars barn. Hon svarade ej. När hon gått blev det mörkt igen. Hon hade ett skinn om halsen med 2 små klor. Svarta, skarpa. Ett ögonblick kom rökelselukten ifrån henne. Men underligt är att varje afton när jag byter bomullsskjorta känner jag lukten av rökelse från mig själv. Förr var det selleri. Vad är det? Natten lugn till 4. Läste morgonbön. Ägde henne. Hon ska mig förlossa ifrån denna syndens kropp. 23 februari. Vaknade med fast beslut att lösas från B. Sände hennes båda porträtt till Tyskland och kände mig friare. Skrev på Damaskus 3. Beethovens afton med Axel, Richard B. Gyllensköld. Angenäm stämning. Jag tackade Gud för att jag haft så angenämt efter så många års eländigt liv. 24 februari. Natten till. Drömde om storkar. NB. I mina rum där jag nu bor är 2 bilder av storkar. Numera 3 sedan jag köpt en japansk skärm. B. Spökar. Vid eftermiddagstiden skrev jag och sände ett brev till personen ner till teatern. Där var matiné och B spelade. Jag bad få slopa Kasper och få upp Samum istället med B i rollen. I hela 2 timmar efteråt erfor jag mig vara i vänlig rapport med B. Så starkt fick jag hjärtklappning. Jag kände mig lycklig som om hon älskade mig. Och som om mitt öde nu vore avgjort. Rökelselukten blev intensiv men icke oangenäm. Hela min tillvaro är nu insnärjd med hennes. Må Gud hjälpa mig ut ur detta. 25 februari. Hon erbjöd sig och jag ägde henne. Skrev på Damaskus 3. På eftermiddagen böcker tillbaka från B. Jämte ett hårt, kallt, vänligt brev. Strindberg till Harriet Bosse 25 februari. Fröken Harriet Bosse.
Ni får ännu ha lite tålamod med mig och min korrespondens, som ytterst siktar vårt stora gemensamma intresse, Eleonora. Dit syftar även de böcker jag sänder er. Ni säger att rollen är så känslig att den knappt tål att röras. Ja, därför vill jag icke analysera eller plocka sönder den, icke filosofera över den. 26 februari, tisdag. Vaknade på morgonen besluten att lösgöra mig från B. Tänkte på hennes hårda, högmodiga brev från gårdagen. Tänkte på följderna att avträda min makt och min egendom, min frihet och ära till en hård, beräknande kvinna av en fientlig nation. B spökade starkt hela dagen från middagen in till aftonen. Då gick jag till Gyllensköld för att bli fri. Men skrev förut ett kallt, hårt brev till B och la i brevlådan. Levde i ett rus hela dagen av konceptionen till Svanevit. 27 februari. Natten till tämligen lugn. Är lika med ägde henne. Vaknade i Svanevitsruset och arbetade hela dagen på den. B hördes ej av. Rökelselukten håller på att upphöra. Har jag genom min 3 veckors askes blivit ogenomtränglig för hennes aura? Eller har hennes aura förfinats i och genom min? Fri från kontakten med B hela dagen, men längtat efter henne ibland. Och hur jag längtade intensivt fick jag inte ett svar. Är tråden avklippt? Dagen är egentligen grå och halvtrist. Strindberg till Harriet Bosse, 27 februari. Fröken Harriet Bosse, mycket har jag att meddela er och mycket att fråga. Men jag inbillar mig att min förtrolighet sårar och min välvilja besvärar er. Nu är det ju opassande att jag ber er komma till mig, och jag vågar det icke. Men om jag säger er att det besvärliga bordet visserligen dukas 2:00, men är avdukat 2:30, så står det ju i er fritt att som hittills hedra mig med ert besök. Är även denna upplysning närgången, så förlåt mig. Jag ser för ögonblicket ingen annan möjlighet. 28 februari. Skickade på morgonen ett vänligt brev till Bosse. Hon kom 3:00 eftermiddag, svartklädd, ljuvlig, älskvärd, god. Vi talade intimt. Intimt! Hon sade sig ha förnummit att jag varit ond på henne de sista dagarna. Etc. Hon fick Damaskus 3 som är en bekännelse. Strindberg till Harriet Bosse, 1 mars. Snälla fröken Bosse, kom och säg mig ert intryck av Damaskus 3 innan det har blivit utvaskat av någon annan, av annat. Jag fäster så mycket värde på ert omdöme, därför att ni ju spelat damens roll, förstår ni. Eder August Strindberg. 1 mars. Vaknade med känslan av att nu var mitt öde avgjort. Skrev ett brev till Bosse och bad henne yttra sig om Damaskus. Levde sedan hela dagen i en ytterlig spänning. Väntade henne komma. Nu slog 6:00 på eftermiddagen. Strax efter middagen var jag viss hon skulle komma. Kände icke doften, men hjärtat klappade.
Salspendilen gick sönder på morgonen. Mitt fickur gick sönder för 3 dagar sedan. På aftonen telefon från Branting som jag avvisade. Så underligt. Jag känner mig så som förlovad och har idag utsett möbler till fruns rum i Bodafors. Priskurant. Jag har köpt nya kläder så som jag väntade förlovningsvisiter. Tänkt om det är och blir en dikt alltsammans. Vad så? Skriver jag en dikt då som ska bli vacker? Och saknadens smärta ska utbytas i sång. Dante fick aldrig Beatrice. Därför blev han henne trogen. Trots det att hon levde i äktenskap med en annan. Men nu på morgonen, på aftonen, erfor jag som om kontakten vore avbruten med henne. Och det vore slut. 2 mars. Erhöll brev från Tyskland om B:s gästspel. Tog ett statsbud och sände B. Tänkte, nu har jag henne i fällan. Hon kom, skön, barnslig, mild, klok. Men med detsamma bultade det i alla väggarna. Hon hade Damaskus 3 och på min avgörande fråga som jag trodde. Bör jag låta den okände sluta i klostret, svarade hon. Nej, jag har mera att uträtta i livet. Nu var meningen att jag skulle slå stora slaget och fråga. Men frågan uteblev och hon gled förbi alltsammans. Men hon hade skrivit ett brev med ja-svar. Detta erfor jag först den 25 april, där det nu ligger. För att röja mina känslor hade jag lagt fram ett av hennes gröna sigill med 4 snören i kors, såsom av en tillfällighet. Hon upptäckte det och log. Log som en liten flicka när hon lyckades ertappa sin tillbedjare. Ett är säkert. Nu vet hon var hon har mig. Hon erbjöd sig spela piano för mig. 3 mars. Vaknade med fast beslut att yppa mina känslor för B. Skrev ett långt brev och sände av. Just nu bör det avlämnas. Och det avlämnades till B som var hemma. I detsamma klarnade himlen och det stod ljusblått utöver Östersjön. Men jag erfor ingen lukt, intet. Men en sömn överföll mig. Och jag frös så att jag måste elda och taga bruna kåpan på mig. Klockan är nu 16:30. Intet vet jag, intet anar jag. Läste predikan men fick ingen andakt. Was will jetzt geschehen? Aftonen 9:00. Intet passerat. Varit orolig och spänd. Men icke erfarit någon kontakt med B. 4 mars. 10:30. Intet passerat. GHM. 11:00 kom ett brev från Schering med yttrande om B:s porträtt. Über Irdisch. Detta sände jag genast B. Men inte ett ljud till svar. Och jag förnam icke att hon tog emot brevet. Nu är 6:00. Intet passerat. Frös rysligt vid middagstiden. Sömna tack igen. Skrev ett brev till B och resignerade. Strax kom rökelselukten igen. Vad betyder det? 5 mars. Sände ett brev till B från Strandvägens hörn. Gick så omkring kvarteret med väntan att vid passerandet av grev
Magniagatan få något slags förnimmelse av svar. Jag kom till hörnet av Storgatan och i hennes våning stod ett fönster öppet och ur fönstret stack ut ett litet kvinnohuvud. Vad betyder det? Men på morgonen när jag druckit kaffe hörde jag mitt namn viskas i rummet fastän ingen var inne. På middagen spelade jag midsommarnattsdrömmen, överfölls av onda tankar och kastade Bs porträtt in i ett skåp. Strax därpå kom hon. Nu var klockan 4. Klockan 5 var jag förlovad. Åh, Gud var oss nådig och välsigna vårt förbund. Tänk, jag har kysst hennes lilla vackra mun och små mjölktänder. Och i morse resignerade jag. Vad livet är underligt. 6 mars. Ämnade gå ner till staden och köpa ringar. Då kom ett brev från B där hon varnade mig för sin ondska. Jag har nu skrivit ett svar och väntar. Hemkommen från min promenad hade värdinnan satt nyckeln i salens dörr på insidan och bäddat min soffa. Vad är detta? Ska vi så hastigt falla? Det är dit det går. Det är dit det skall, dit det alltid går, måste gå. Varför dröja? Kanske hon ej kan bli moder. Varför då dessa prosaiska tillställningar? Väntade 4:30 hon, enligt löfte skulle komma. Hon kom ej. Onda tankar och passioner rasade. Klockan blev 6. Då kom hon. Ljus, lugn, strålande, bestämd. Och därmed var saken avgjord. Hon gav mig violer. Vi gingo ner och annonserade. På aftonen tillsammans med Möllers och Harriet på Rydberg. 7 mars. En underbar middag på Rydberg med Harriet. 8 mars. Middag på Lidingöbron. Promenad i vagn på Djurgården. Mötte kungen. Beethoven-afton hos mig. Med Harriet, Möllers, Axel, Carl Larsson, Richard Berg, Gyllensköld. Strindberg till Harriet Bosse 31 mars. Älskade. För mig är du svanvit. Och när jag igår afton vilade min tunga jordglobspanna under din lilla himmelsglob jag kallar, då kände jag att universum råkat i harmoni. Och då märkte jag hur mina jordande erhöll himmelskt ur din ande. Detta skulle skrivas, ty jag kunde icke säga att. Göm det, ty det är sant, sannare än verklighet, erfarenhet och upplevelse till och med. Din Gusten. Strindberg till Harriet Bosse 17 april. Älskade lilla Bosse. Förlåt, vän, att jag störde din glädje igår. Men det finns vissa makter jag icke rår på. När jag håller mig stilla i mitt hem har jag frid. Bara jag går ut bland människor börjar infernot. Därför längtar jag få ett hem. Din Strix. 18 april. Efter många härliga stunder med Harriet som verkligen älskar mig lyckades vi idag få tillstånd till lysning. Vår glädje på morgonen var stor. I synnerhet som svårigheter lagt sig emot oss.
Hela dagen ensam i lugn. På aftonen klockan 6 blev oro. Harriet var då hos Möllers. Klockan 7:30 gick jag till Harriet. Hon var förgiftad och tog dessutom arsenikpiller så att det luktade arsenik. 19 april. Olaus Petri. Idag ska lysningen tas ut. Jag steg upp klockan 5. Såg solen uppgå i en härlig luft. Ett ljust hjärta av ljus med grön kant föll 3 gånger ner över min säng. På aftonen gick jag med Harriet mitt emot den nedgående solen som lyste oss i ansiktet. 6 maj. Gifte mig för 3 gången. Efter en förlovning full av härliga stunder och vackra strider mot det fula. Hemkomsten då salen var fylld av blommor och hela våningen upplyst var som en saga. 7 maj. Harmoni. 8 maj. Hon säger att jag är den man hon skulle ha i alla avseenden. Och jag är viss att hon är utsedd åt mig. Jag kallar henne min första hustru. Vi går i våningen och undrar om det är verklighet. Om vi skulle få stanna eller ej. Vi tycker ej den tillhör oss. Detta hem som är köpt för mina samlade dramatiska arbeten 30 års mödor. En oförklarlig längtan griper mig att fly och hyra en vindskammare. Jag berättar det för min hustru. Hon förstår det. Med pressveckan och dagmarsch, oskyldiga kopplerier börjar slitningarna. Harriet vill gå på maskeraden. Jag köper koffertar och hotar att resa. 30 maj. Explikation. Skillnad i säng. 31 maj. Försoning. 22 juni. Harriet for till landet. 2 vita duvor. 2 små barn vid droskan. 23 juni. Slutade Karl den 12:e på aftonen. I detsamma spelades upp ute på gärdet och flaggorna kring majstången blåste ut. Brev från Harriet, kärleksfullt, ömt. 25 juni. Harriet hem. Strålande av glädje. Hon läser Karl den 12:e åt mig. Vi är hon nu övertygade att vårt förbund ska räcka alltid. Ty vi leva i full harmoni. Jag telegraferar till Kymmendö för att få hyra sommarnöje. Om ej var ledigt skulle vi resa utrikes. Harriet överlycklig att vara hemma i sitt gula rum som är så vackert lugnt och enligt hennes ord kyskt. Det doftar av rökelse. 26 juni. Strålande morgon full av glädje och förhoppningar. Telegram från Kymmendö att det var uthyrt. Då känner jag att jag ej får lämna Sverige utan måste bli i mitt land. H blir vred. På aftonen reser hon utan avsked. Utan att säga vart hen. Vilken sorgens natt. 27 juni. Fasansfull morgon. Saknad, sorg, förtvivlan. 29 juni. Brev från Harriet. Hon är på danska kusten. Strindberg till Harriet Bosse 29 juni. Efter att ha gråtit i mitt kloster som jag ej lämnat i 3 dagar
får jag ditt brev. Älskade, känner du icke på avstånd? Avstånd finnas ju icke för oss. Att jag lever endast med dig. Att jag älskar dig. Du är hos mig hela dagen. Och din rökelse går genom rymden hit i mitt rum. Vad är detta? Ja, en prövning hos, hoppas jag. Endast en prövning. Självförebråelserna sargar mig. Men jag ropar i min nöd. Jag kunde icke annat. Jag kunde icke resa. Men jag hade icke rätt att söka hindra dig. Slutligen. 1 juli. Jag reste till Köpenhamn att möta Harriet på Hotell Monopol. Sov på Kramer i Malmö. Fasansfullt. 2 juli. Mötte Harriet. Vi for ut till Hornbäck. Bodde på Kroen. 10 juli. Inflyttade i Röda huset med murgrönan i Hornbäck. 1 augusti. Reste av till Berlin. Aftonen in på Aschenerhof. 3 augusti. Ut till Charlottenborg. Fasans dag efter uppträde med Harriet. Hon ville gå på ett horkafé, men jag ville icke. 6 augusti. Tillbaka kontinentalrutten. 7 augusti. Hemma igen på Karlavägen 40. 9 augusti. Läkarbesök. Havandeskapet konstateras. 20 augusti. Hon sade att barnet skulle heta Bosse. Svar på tal. Krasch. På aftonen föll en eldkula i stjärnbilden kusken. 21 augusti. Tämligen lugnt men hemskt. Såg ej Harriet förrän till middagen. På aftonen föll åter vid samma tid en eldkula i kapellas närhet. Senare ett stjärnfall. Påsk spelades. 22 augusti. Vaknade vid olust till Engelbrekt som jag hållit på med. Tog fram korridordramat och bosättningen. Överfölls av sömnlusta flera gånger. Läste om Beethoven. 1 middag. Så kom ett brev från Harriet där hon sa sig ha gått för alltid. Vad ska nu ske? Vad är denna historia som jag tagit med heligt allvar? Det är vår fars födelsedag och Harriets namnsdag. Mottog ett brev från Gyllensköld av högst underbart innehåll. Så som om det vore skrivet för mig, just nu, till tröst. Hans hustru hade nämligen gått ifrån honom med det ofödda barnet. 23 augusti. Ensam, trist, grät mycket. Tyckte att livet var ett grymt gyckel, i synnerhet med våra bästa känslor. Livet är en humbug. 24 augusti. Ensam. På morgonen gråtattack. Gick sedan ut på gärdet. På hemvägen hittade jag först en hårnål. Sedan en hel hästsko. 25 augusti. Söndag. Ensam. Grät mycket. Fick tröst i en andaktsbok. Du har väl varit med om liknande förr och kom ur det. Läste dagboken och alla mina brev till Harriet. Allt det stora och sköna steg upp.
Jag välsignade hennes minne och tackade henne som spritt ljus och glädje i mitt liv. Augusti, måndag. Grät hela dagen. Från förmiddagen till aftonen stod mitt arbetsrum fyllt av rökelsedoften. Ibland friskt, ibland kvävande och spännande. Jag förnamn att hon tänker på mig vänligt, kanske längtar efter mig. Strindberg till Harriet Bosse, 27 augusti. Säg ett enda ord om dina avsikter så snart du själv är klar med dem. Jag kan icke utfinna något medel att förmå dig återvända då jag icke vet varför du gick. Men väntar du å din sida på ett ord från mig så behöver jag icke säga att ditt hem står väntande lika rent som när du gick. August Strindberg. Strindberg till Harriet Bosse, 28 augusti. Jag räckte dig handen igår. Det brukar betyda, låt allt vara glömt som var ont. Det brukar betyda, förlåt och glöm. Men du tog inte emot. Må du aldrig få ångra det. Det finns ord man måste säga fastän man ogillar dem och lider av dem. Ett sådant var det som du sist tog så illa. Men det var en dynamitpatron lagd på järnvägsskenan i sista stund som varningssignal för en fara. Erinra dig hur det blev påtänd. Du vill beröva mitt barn mitt namn. Jag anmärkte att om mitt barn skulle heta B kunde detta skada barnet ute i livet så att en gång dess kamrater skulle falla på den idén att det vore oäkta. Erinra vidare vår första giftestid. Dagen efter bröllopet förklarade du att jag icke var man. En vecka senare ville du låta världen veta att du ännu icke var fru Strindberg och att dina systrar ansåg dig ogift. Är detta snällt? Och var det klokt? Om det nu icke var mitt barn så måste det ju vara någon annans. Men det menade du icke. Du ville bara förgifta mig och det gjorde du i medvetslöst tillstånd. Därför väckte jag dig till besinning med ett skott. 29 augusti. Rysligt. I synnerhet att se det sköna dras ner i smutsen som nu sker. Fy fan. 31 augusti. Lika rysligt. Så mycket tårar. 1 september. Ohyggligt att leva ensam. Strindberg till Harriet Bosse. 2 september. Varje timma är mig kvalfull och jag måste ut härifrån om du ej kommer. Vad fordrar du av mig? Vilka villkor ställer du? Imorgon ämnar jag bryta upp hemmet, vårt hem, utrota alla minnen, alla. Och resa kan jag icke. Sätta mig i andras möbler igen på en kammare. Sen ska jag be Gud att jag får nåden att glömma dig. Glömma ditt namn och att du funnits. Dig som jag kallade min första hustru. Jag har ägt ett hopp. Ditt brev från Danmark där du, när du reste förra gången utan avsked.